Master Components är en del av Masterkoncernen. På Master Components i Dalstorp jobbar vi med tunnplåt, laserskärning, kantpressning. Svetsning är givetvis en stor del av verksamheten. De områden vi jobbar med framförallt är entreprenad, medicin, livsmedel. Där det ställs krav på en bra svetsning helt enkelt. Vi gjorde för ett antal år sedan mätningar där man jämförde standardgas mot meson skyddsgas. Och man fann då med hjälp av dessa mätningar att man fick en lägre halt av ozon innanför skyddsmasken. Och det var givetvis en stor del i beslutet att gå över till meson som skyddsgas istället för en standardgas. Jag leder och fördelar arbetet här och ser till att vi har rätt förutsättningar att göra ett bra arbete. Och vi jobbar med diverse olika svetstekniker. Vi TIG-svetsar, vi MIG- och MAG-svetsar och har även en robotcell med diverse olika smetsmetoder i. Och när vi TIG-svetsar så har vi en rad olika misonblandningar, även när vi kör svartstål. Aluminium och rostfritt kör vi oftast med argon. Min erfarenhet från ett tidigare jobb där vi använde standardgas var att jag ofta kände en muntorrhet, torr i halsen helt enkelt och ofta förkyld. Trodde att det berodde på att man hade småbarn hemma och man var konstant förkyld. Var knappt frisk en vecka och sen var det tillbaka igen. Och sen bytte företaget där till Agas misongaser och sen efter ett tag så kände man jag är inte förkyld längre, jag hostar inte längre. Så att det är en positiv upplevelse helt enkelt. Vi har idag ett systematiskt arbetsmiljöarbete där vi jobbar 2 gånger om året har vi en skyddsrond. 4 gånger om året träffas skyddskommittén. Operatörer och personal kan lämna in tillbudsrapporter, olycksrapporter. Vi går också igenom våra kemikalier och gaser för att se riskerna med dem.